Hjärtligt välkomna till detta avsnitt av 60 Minutes. Och vi har en väldigt kvalificerad panel idag. Och jag låter dem presentera sig själva väldigt kortfattat, för vi har mycket att prata om. Vi börjar med Jan. Hej, Jan Lötvall heter jag. Jag är professor i allergisjukdomar i Göteborg. Håller på mycket med translationell forskning, inklusive obstruktiva lungsjukdomar, astma och KOL och sånt. Björn? Ja, hej, Björn Olsson heter jag och är professor i infektionssjukdomar i Uppsala och håller på med forskning om zoonotiska sjukdomar, sådana som sprids från djur till människa. Och i annat fall så tittar jag på fåglar. Tack, och Emil? Emil Bergholtz, professor i teoretisk fysik i Stockholm. Håller naturligtvis på med helt andra saker i vardags, men under det senaste året så är det vätgas som gäller stor del. Ja, tack. Och Lena? Jag är syster. Kvalificerar det för deltagande i panelen? Absolut. Absolut. Det är det som kallas nepotism. Okej. Okay. Och jag är Stefan Einhorn. Jag är professor i molekylär onkologi vid Karolinska institutet. Ordförande i Centrum för social hållbarhet på samma enhet. Och jag är överläkare och sköter patienter med cancer. Och sen skriver jag böcker och är med i Vetkov. Ja, och temat för dagen är följande. Nu har den här pandemin pågått sedan början av 2020. Det vill säga snart, jag vet inte när man ska dra gränsen, men 1,5 år. Och vi börjar bli lite slitna, kan man väl säga. Och nu kommer vaccinerna med en hyfsad fart. Och nu kommer våren, vilket vi har erfarenhet att det drar ner smittspridningen. Och det kommer börja dyka upp behandlingar för sjukdomen. Och min fråga är, börjar vi närma oss slutet på den här pandemin eller är det här bara uppvärmning? Och då ställer jag frågan, och jag vill att varje medlem i panelen svarar på frågan och inte allt för långrandigt. Och jag vill samtidigt att de som lyssnar skriver på chatten vad de tycker och vad de tror. Och frågan formulerar jag på följande sätt. Om hela pandemin från början till slut skulle vara 10 enheter eller 100%. Hur många enheter har vi avverkat hittills och hur många har vi kvar? Och vi börjar med Jan. Ja, nu har jag en helikopter som flyger förbi så att det får bli lite mekaniskt flygfä som passerar förbi samtidigt. Men jag tror i och för sig att mycket av pandemin har, om vi tittar på antalet sjuka, så tror jag att vi har passerat 50%, men pågår fortfarande väldigt mycket smittspridning i många länder. Och vi ser också nya mutationer, nya varianter som uppträder. Så att jag är orolig att vi bara kommit till en sexa. Ja, då ska vi höra vad Björn säger. Jag tror som Jan. Jag lurade på en sjua faktiskt, men just med tanke på hur situationen ser ut i världen i övrigt. Sverige är ju bara ett litet badkar på den stora oceanen. Så då tror jag nog att vi är en sexa i Sverige faktiskt. Det kan nog hålla på ett litet. Vi har nått crescendo till Sverige, men det är nog på väg ner ordentligt. Det tror jag med vaccinerna. Men världen i övrigt befinner sig inte på mycket mer än en tvåa, om ens det. Stora delar av världen. Tack Björn. Emil? Jag håller med. För det första så beror det på vilka enheter de här 10 är. Så om man tar i antal döda, antal sjukhusinläggningar, om det är lokalt eller inte. I Sverige skulle jag säga att vi kan ha kommit till 9 eller 9,5 om vi skärper till oss. Men om vi fortsätter på inslagen väg, då tror jag också mer som att vi kan vara på en 5-6. I världen, Björn sa en 2. Jag tror det är ganska, tyvärr ganska troligt att det kan ligga någonstans där. Och vad säger Lena? Ja, för Sverige så tror jag faktiskt det beror lite grann på vem som blir generaldirektör för Folkhälsomyndigheten i höst. Därför att det går ju... Mikrofonen, Lena.
Ja, men jag har den är på. Nu, ja precis. Men när du tittar bort så är man inte så bra. Det går ju i våra trakter och med våra resurser och med våra grannar att faktiskt anlägga ett mycket, ja, ett zero covid eller väldigt ambitiös nivå. Men det beror ju på om man är beredd att slå till när det dyker upp nya. Alltså, det som är intressant är att Israel idag har noll nya fall. De har 4 importfall men inga inhemska fall. Och de har helt öppnat upp samhället. Så att det är ju utifrån vaccinationen bara. Men då finns det ju en del okända faktorer. Och det är vad händer när det kommer nya varianter som vaccinerna inte biter lika bra på och så vidare. Så att jag skulle nog vilja säga att den stora faran är att resten av världen, eller stora delar av världen, inte kommer att hänga med i hela den här vaccinationstakten. Så att när det gäller Sverige så tror jag att det beror som sagt på vilken ledning vi får. När det gäller resten av världen så kommer det nog att ta en sin tid. Okej, Fredrik, vår kära tekniska geni. Vad står det på chatten? Vad tror våra medlemmar? Hör ni mig? Ja. Yes. Ja, det rasar ju givetvis in svar. Vi har alltså 236 tittare, så jag kan läsa lite snabbt några stycken så se om ni kan utröna var de ungefär lägger sig allihopa. Annika Fagerberg säger 65%. Gunilla Danelius 60%. Ann-Marie Eriksson 60 enheter avverkat. Peppe Hallgren, han säger 87%. Katarina Andevid 30% kvar. Siv Rydmark säger avverkat 6 enheter. 4 kvar. Gunilla Eriksson säger 50-50. Och Ann-Marie Schedin svarar avslutande, vi har 40% kvar. Det här är ju väldigt intressant att vi ligger väldigt inom ett snävt område. Vi ligger runt 60-65% och det finns ett begrepp som heter wisdom of the crowds. Och det går ut på att frågar man tillräckligt många människor, så medelvärdet av alla dessa människor visar sig ofta komma väldigt nära sanningen. Man brukar bland annat hänvisa till en tävling där man skulle gissa vikten på en kossa. Och det visar sig att när man slog ihop alla gissningar som folk på det här torget hade klämt iväg, så var man bara 15 gram ifrån kossans riktiga vikt. Så att det är möjligt att om vi tänker i samma banor att vi ligger på 65% av, vi har en tredjedel kvar. Emil? Jag gissar att det där wisdom of the crowd är att man har okorrelerade svar, att de inte vet vad de andra sa. Ja, här kom vi liksom satte ramen och då följer många efter skulle jag gissa. Jag tror att de är helt självständiga och det är vi också. Jag tror inte vi låter oss dupera. Men sen är ju också en kossa har ju alla så att säga påtaglig erfarenhet av, även om de inte kanske har vägt kossor i sitt liv. Men framtiden är ju betydligt mer obekant. Ja. Det beror också på hur ofta kossan skiter och hur mycket den väger. Det är mycket som ska vägas in. In och ut och in och ut. Ja. Gör ni speciellt fascinerad av animalisk avföring? Eller? Ja, jo, är det. Okej, låt oss gå vidare till nästa fråga. Och då är det så här att människor gör inte alltid som vi säger. De gör vad vi gör. Och därför är det väldigt viktigt att vi agerar som föredömen. Vet ni till exempel hur barn lär sig gå och lär sig tala? Tror ni att de går på hemliga kvällskurser? Nej, de lär sig genom att härma. Och vi fortsätter att härma också upp i vuxenlivet. Och nu vill jag göra en liten övning med er och med de som sitter hemma framför datorerna. Och jag vill att alla gör som jag säger. Att alla gör som jag säger. Och då börjar ni med att sätta ner fötterna i marken. Och sen åker ni upp och ner med fötterna lite grann för att värma upp. Så där. Sjunk ner så hälarna når golvet. Lyft höger handen i luften. Oj, där är höger handen. Titta på mig allihopa. Och så formar ni en ring av tummen och pekfingret. Och så får ni ner handen så här och sätter den på hakan.
Och så tittar ni på varandra och ställer sig frågan, är verkligen våra anatomiska kunskaper så ruttna att vi inte vet var hakan sitter? Där satt den. Och det slår aldrig fel. 70% gör som jag säger, trots att jag, eller gör som jag gör, trots att jag säger att alla ska göra som jag säger. Och det beror på att vi är mer benägna att härma än att göra vad andra talar om för oss att göra. Och därför gäller det att inte snacka utan att leva som ett föredöme. Och Vetkov 19 ska ju vara en förebild i avseende på pandemibekämpning, eller hur? Är någon som inte tycker det? Nej. Tycker ni att vi har varit det? Och då har jag två frågor att ställa till er. Har vi varit ett föredöme? Och då är min fråga, vilket eller vilka beslut ångrar ni mest i avseende på pandemin? Som Vetkov har tagit eller som ni har tagit? Det är en laddad fråga och den som är mest mogen att svara börjar. Jag tror Emil är beredd att svara. Okej. Det ångrar jag kanske att jag inte gick ut hårdare tidigare. Jag gick ju med i Vetkov i juni tror jag att det var. Och innan dess jag skaffade Twitterkonto i april. Och började bli lite aktivistisk när jag såg åt vilket håll det barkade. Men det är väl det. Senfärdigheten även hos mig. Ja. Och vem vill ta vid där? Jan? Ja, alltså tidigare i år så blev vi attackerade via Vetenskapsradion. Och det var väldigt mycket tumult. Jag ångrar att jag själv eller vi tillsammans inte hade gått ut hårdare och försvarade oss i det läget. Men det var en väldigt jobbig period för många och jag förstår att det inte blev så. Och jag själv orkade inte göra det ensam heller. Så det ångrar jag lite grann. Jag tror vi hade haft varit på en bättre plats som land om vi hade slagits lite bättre då. Ja, tack Jan. Om jag kan ta, jag vill påstå att jag gjorde det, Jan, för att jag skrev flera artiklar i Svenska Dagbladet och just talade om vad Vetenskapsradion hade gjort. Sen var ju det senare, men och dessutom har ju Vetenskapsradion haft granskningsnämnden på sig en gång i ett fälde och det vill fortfarande debatteras vad som händer med den här Mevas. Jag ville höja rösten själv kanske, det är väl mer det. Jag har full respekt för att du gjorde det och det var jättebra. Och det var ju ditt namn, men eftersom jag var den som intervjuade så var Ulrika Björksten i det programmet. Och hon vägrade eller sa att efter intervjun att jag kommer inte namnge dig. Jag kände mig lite kränkt faktiskt. Mm. Och jag fick aldrig ut det ur mig. Att jag kände mig kränkt. Och det blev aldrig liksom publikt. Så att det ångrar jag. Jag minns din vånda, Jan. Mm. Jag vet. Lena, har du någonting du... Jag vill bara tillfälla att det är aldrig för sent, Jan. Nej, jag vet. Det här är något man kan agera. Det jag kan komma på det är att vi inte... blev ett mediehus tidigare och eller mediehus. Alltså jag vet inte om vi hade släppts in på pressträffarna, men fasen, tänk om vi hade varit med från början. För det pressträffarna har ju varit showroom liksom för den svenska strategin och de har fått väldigt väldigt lite mothugg och först kom ju då Benjamin Kallischer Lander och sen kom Vetkov och jag vet inte om vi kunde ha gjort det tidigare, men det kan jag bita mig i tungan att vi inte försökte. Okej, tack Björn. Ja, det finns många saker jag ångrar, men jag ska ta några. Det första var väl att under den allra första veckan, månaden av den här pandemin när det här brakade loss i januari
åtminstone inte i Sverige men i alla fall utomlands, att jag sa att munskydd sannolikt inte har någon betydelse. För att jag utgick ifrån ett influensaperspektiv. Och där har munskydd ganska begränsad betydelse. Och dessutom har munskydd ingen betydelse om de sitter runt pannan på folk eller under hakan och så vidare. Utan det var mera en reflektion av att hur människor använder munskydd så kommer de inte ha en betydelse. Sen visar det sig faktiskt att munskydd och rätt använda munskydd av rätt sort har väldigt, väldigt stor, kanske för att många gånger inte säga avgörande betydelse. Och det där har jag fått äta upp många gånger, att jag sa att just att munskydd inte har betydelse. Så det ångrar jag att jag var lite lösmynt där innan rätt information hade kommit fram. Det kan jag säga. Tack. Och vi tar nästa fråga på direkt. Men du Stefan då? Du Stefan, vad ångrar du? Jag ångrar att jag inte... Jag är programledare, Jan. Jag har inget att ångra. Jag sitter så säkert i sadeln som det är. Om jag funderar på saken så kanske jag åker. Jag har lite svar från chatten. Ja, vänta Fredrik, vi tar det strax. Ja. Något ljud som hörs. Ja, det är anslut. Nästa fråga, vilket beslut är ni mest stolta över? Det är jag nyfiken på. Och vi börjar med Emil. Bra fråga. Ni andra får ju betänka tid. Men jag vet inte, jag tror bara det här att släppa prestigen och hoppa in. I Sverige är det väldigt mycket att man ska hålla sig inom sitt ämne och så vidare. Och jag håller på med teoretisk kvantfysik för det mesta. Och då pratar om saker som folk säger är medicin. Det är ju avskytt i Sverige. Men jag har tänkt igenom ganska noga vad är rimligt här, och det kan inte vara rimligt det som Folkhälsomyndigheten och regeringen säger. Jag måste göra vad jag kan oavsett vad. Jag får ta den skiten själv, bara göra. Så det är jag nöjd med att jag gjorde det till slut. Du är väldigt modig på Twitter tycker jag, Emil. Du vågar stå upp för dina åsikter och teckna ner dem med emfas. Imponerar verkligen. Då ska vi se, då är det Jan va? Jag vill också säga det att Emil är faktiskt en av de som är allra mest påläst av hela gruppen, så att vill man ha någon specifik information eller råd så kan man med fördel fråga Emil. Jag är stolt över en artikel vi skrev den 26 mars som jag skissade på, Bosse Lundbäck och jag författade till slutändan och publicerade i Expressen, som fick absolut inget gehör alls. Där vi i princip beskrev Zero Covid. 26 mars 2020 beskrev vi Zero Covid, hur vi kan stoppa smittan till maj. Och sen är jag också stolt över att jag hängde med på artikeln den 14 april, den 22-artikeln, och glad för det och jag känner en ära för det. Jag precis efter så var jag inte säker på att jag hade tagit rätt beslut. För vi fick ju så väldigt mycket drev som gick på. Så att, då kände jag mig lite osäker. Men jag är i slutändan stolt och glad över att jag gjorde det. Tack Jan. Lena? Jag vet inte om man kan uttrycka ordet stolt. Jag känner inte att jag har haft något val. Så att jag vet inte om jag kan... Men vad kan jag säga så här? Att vad jag är väldigt glad över är att den här gruppen har formats så att vi har hittat varann och att vi håller ihop och att vi... Fasen har ju aldrig träffats in real life. Och att, alltså det finns ju det som är så otroligt med den här gruppen är ju att folk har olika talanger och det finns liksom sådana verkliga föreningsmänniskor här, organisatörer som gör långt ifrån er och som har lyckats få ihop det på ett sätt som är helt otroligt. Och det här stödet har ju gjort att man orkar och det känns inte svårt. Så att, det kanske inte är stolthet, men det är glädje i alla fall. Tack, Björn. Ja, jag är inte stolt kan jag säga, men jag är glad över att jag följde min inre ingivelse i januari och sa att, och påstod då på väldigt lösa grunder, men ändå med någon slags, ska jag säga, vetenskap i ryggen, att det här kommer att bli en pandemi. Det tror jag, det är väl det som jag är mest stolt över, om jag ska vara stolt över något. Sen också att
Sen är jag också väldigt stolt medförfattare till artikeln i april. Och som vi har fått så mycket skit för. Men det kommer jag aldrig någonsin vika med en tum på. För oavsett vad journalisterna är ute efter och frågar om inte tonen var hård. Våran ton var väldigt hövlig. Mm. Jag kommer ihåg att du sa i ditt sommarprogram med Björn att du är en stolt medlem i av de 22 forskarna. Mm, det är jag. Det värmde. Bra. Nu ska vi höra, vad står det i chatten, Fredrik, om vad vi ska vara stolta och ångra? Ja, herregud, det står hur mycket som helst. 285 tittare. Jag plockar ut några godbitar och ber om ursäkt till alla som har skrivit jättefina saker som jag inte hinner med. Vi tar då första frågan. Här har vi några reaktioner. Pia Holland Anveden skriver, ja, ni har verkligen varit en förebild. Sina Söderberg skriver, er artikel i början på pandemin gav mig hopp. Mikael Berggren skriver, Jan Lötvall var ett väldigt bra föredöme när han ställde upp i Sverige möts med munskydd på. Sen skriver Elsbritt Söderström, jag håller med dig Jan Lötvall, ni skulle varit tuffare. Sen, Stefan, skriver Pia Krasman, hej, Stefan, dig har jag träffat på Norrtälje lasarett i ett akutärende för över 40 år sedan. Tack för ditt humana och varma bemötande. Jag har inte kunnat tacka dig tidigare. Jag har inte vaccinerat mig än. Får se hur det blir. Sist skriver Charlotte Regen Störiko. Ni måste alla ladda om i sommar, för jag tror att det kommer en stark våg i höst. Då måste det till tidiga restriktioner. Där måste ni som specialister riktigt bli lyssnade på. Sen kommer några kommentarer som kom in på andra frågeställningen. Elisabeth Wall säger att ångra och ändra sig är ett tecken på att man reflekterar över sina egna handlingar. Marianne Rilltoft skriver, Björn, det är en styrka att kunna ändra åsikt när ny information framkommer. Något som vissa inom FOM borde lära sig. Och så Jörgen Mattsson säger till oss allihopa, det heter faktiskt andningsskydd, inte munskydd. Det är bra. Tack Fredrik, och vi går vidare. Och det är viktigt att man, så att säga, vi har väldigt mycket att hålla, många bollar att hålla i luften, och då gäller det också att prioritera på ett bra sätt. Och nu rör vi oss lite framåt i tiden. Men innan jag ställer frågan vad vi ska prioritera vätskap, så tänkte jag värma upp med en annan prioriteringsfråga som lyder så här. Och tittarna får gärna, eller lyssnarna får gärna också hänga på. Föreställ dig att du kommer åkande i din bil en stormig natt och passerar en busshållplats i ödemarken där tre människor väntar på bussen. Det är en gammal kvinna som ser ut att vara svårt sjuk. Det är en gammal vän som tidigare räddat ditt liv. Och så är det den partner som du alltid har drömt om. Du kör din Lamborghini ikväll. Du har bara plats för en i bilen. Och vem tar du med? Nu får ni 10 sekunder att fundera över om ni tar med den gamla sjuka kvinnan, den gamla vännen som tidigare räddat ditt liv, eller den partner som du alltid har drömt om. Och jag vill ha snabba svar nu. Lamborghini, är den fram, är den, har den motorn fram eller bak? Det är mitt motor, den sitter bakom nacken på dig. Aha. Vad föreslår du, Björn? Jag föreslår att man river bort framluckan och stoppar in allihopa. Fast det fick jag inte svara egentligen. Det kostar 1 miljon ungefär. Svara. Jag skulle offra den millen för att stoppa in allihopa. Okej, vad säger Jan? Ja, jag ska. Man kan sitta 2 i knä på varandra i framsätet. Och så kan någon annan få sitta i och köra bilen, så kan jag sätta på mig en varm tröja och ställa mig utanför. Det är bra, man ska alltid försöka hitta kreativa lösningar. Jag tycker ni har misslyckats hittills, men ni har försökt vara kreativa. Emil, vad säger du? Ja, jag skulle också försökt undersöka randvillkoren. Är det verkligen ett val en av tre? Eller finns det något sätt att det inte blir just ett val en av tre?
Okej, okay. Lena, jag vet inte om du har hört den här förut. Nej, Siran kan svaret. Så jag ska ja, så vi skippar dig. Vad säger vår publik, Fredrik? Fredrik? Jag är här. Jag ska bara stänga av min AC som väsnas så mycket här. Hör ni mig? Ja. Ja, vi får ju in massor med svar här. Pia Holland säger gammal sjuk kvinna. Solveig säger vännen. Ann Persson säger den gamle vännen. Ann-Marie Schedin säger den som är sjuk. Kerstin Mentile säger den sjuka kvinnan med ett hjärta med inklistrat. Tack så mycket, vi stannar där. Men då är det ingen som har kommit med förslaget att du ger bilnycklarna till vännen som kör den gamla damen till sjukhuset medan du stannar kvar med din drömpartner. Emil, det var väl en kreativ lösning? Det var en lysande. Det är det bästa. Ja, man riktigt hör hur bröllopsklockorna ringer. Oh. Okej, okay, det var lite uppvärmning. Då är min nästa fråga. Vad är viktigast för pandemibekämpningen och Vetkov nu? När vi har kommit 2/3 in i pandemin. Vad ska prioriteras för framtiden? Varsågoda. Av oss eller av landet eller vad då? Vad ska vi prioritera och vad ska... Ja, du får gärna svara på vad landet ska prioritera också. Alltså jag bara, när det gäller oss så bara hoppas jag att vi fortsätter orka. Jag tror hela tiden att ja, nu är vårt arbete gjort, men det är ju aldrig det. Så vi får ju se, som sagt... Det kan ju bli avgörande vad som händer med Folkhälsomyndigheten till hösten. Om de börjar bete sig annorlunda så kanske vi inte behövs. Jag vet inte. Mm. Ja, varsågod, ordet är fritt. Ja, jag tycker vi ska fortsätta på den väg vi har gått. Och om vi är en tumme i ögat på, vad säger man, nagel i ögat, tumme i ögat på myndigheterna så är det något positivt. Det kanske alltid behövs folk som är... som granskar myndigheterna och nu börjar väl journalisterna bli lite bättre på det, men vi har lite mer på fötterna än många journalister. Fortsätta informera är också en annan sak som jag tycker vi ska fortsätta göra, så ungefär så här, eller prata om ny forskning som dyker upp. Det kommer komma så väldigt mycket mer forskning i det här området. Vi kan jättelite om långtidscovid till exempel. Vi har en massiv roll där att hjälpa till att sprida information både till professionella människor inom vårdyrken och patienter och andra vetenskapsmän. Ja, varsågod. Jag tror att man måste fokusera på grunderna. Att förra sommaren så var det många som trodde att vi hade flockimmunitet på något magiskt sätt, trots att vi hade ungefär 7% med antikroppar. Om man räknar lite grann på det, så nu med de nya mutationerna, så vi har som tur var väldigt bra vacciner. Men som planen är nu så kommer vi inte ligga mer än på ungefär 2/3 av vaccinationskraft, så att säga. Dock har vi en ny indisk variant som är nästan 3 gånger så smittsam. Det betyder att det är lika mycket krut som det var förra våren. Däremot så vet vi och förstår väldigt mycket mer nu. Och vi vet hur man ska kunna stoppa det här. Och vi vet vart smittan kommer att ske huvudsakligen. Det kommer huvudsakligen vara i skolan. Där är största delen ovaccinerade. Och vi vet vad som man måste göra. Det är munskydd. Det är, eller andningsskydd som en del är väldigt noga med. Och ventilering. Och så vidare. Vi vill ju verkligen att skolorna ska kunna vara öppna på ett tryggt sätt. Dessutom vet man ju också att den här nya indiska varianten förorsakar nästan 3 gånger så många sjukhusinläggningar. Och vi vet inte vad den innebär i långtidscoviden. Vi måste verkligen tänka på våra barn. Vad kommer att hända i skolorna? Det alltså finns lika mycket krut i burken kvar med den nya varianten. Men det drabbar oproportionerligt barnen. Jag har en fråga, Emil. Det här med 3 gånger så många
sjukhusvistelser, talar du i relation till antalet smittade eller talar du totalt i relation till... Nej, utan det är hur stor är sannolikheten att en given smittad person i en given ålder blir sjukhusinlagd. Och okay. Då har de nya brittiska siffrorna här om dagen, nu i veckan, sa att det är 2,7 gånger så hög risk att komma in på sjukhus. Däremot bara hittills 1,6 gånger så hög sannolikhet för IVA eller att dö. Men det är extremt preliminära siffror. Men det är väldigt tydligt att det är värre sjukdom och mycket mer spridning. Det som är tur är väl att Pfizer tar 88%. Exakt. Och då tror jag också att det är viktigt att kommunicera vad 88% betyder. Det betyder inte att man har 88% sannolikhet att klara sig för evigt om man beter sig hur som helst. Utan det betyder att det blir 88% av varje smittfälle försvinner, så att säga. Det bidraget till R-talet går ner med 88%. Och vad är R-talet? Ska du berätta det? Ja, det är hur många i genomsnitt man smittar efter. Av varje person som är infekterad, hur många smittar de i genomsnitt. Vad säger ni andra? Vad ska Vetco prioritera? Vad ska världen och Sverige prioritera? Björn är kvar. Ja, alltså jag håller med Emil där. Just den här den indiska mutationen, indiska varianten är väldigt bekymmersam. Och speciellt nu i ett läge där de flesta länderna börjar slå sig för bröstet och säga att nu är det här över. Vi rullar ut vaccin i en rasande takt och därför har vi kontroll på smittan. Vissa länder testar man ju ner det också, dessutom med framgång. Men vad som kommer hända nu i sommar är antagligen att det kommer resa en hel del människor kors och tvärs över gränserna. Vi vet att Storbritannien är just nu, de har den indiska varianten, den är helt dominerande. Och den har på väldigt, väldigt kort tid blivit den dominerande. Och det innebär ju att folk som reser, som många gånger kanske inte är vaccinerade, de är snabbtestade när de åkte och det visade sig att de var negativa. De kan mycket väl plocka upp den och vi kan få en helt ny sits i det här landet fram på höstkanten med en ganska snabb spridning av den indiska varianten. Och vi ska dessutom komma ihåg att det som Emil sa, att jag menar, fram på hösten så kanske 2/3 är vaccinerade och det är ganska mycket krut kvar i burken, som sagt. Alltså 1/3 kommer inte vara vaccinerade mot det. Så att jag tror att det är än mer viktigt att vi inte helt tar sommarlov utan fortsätter att liksom ställa de frågorna till, ja, vad händer efter sommaren i det här nya läget som det är nu faktiskt. Där vi inte har gränserna helt stängda utan det går att ta sig kors och tvärs över gränsen. Ja. Alltså, en sak som vi måste tänka på det är att alla åldersgrupper som har ett vaccin godkänt ska få det vaccinet. Mm. Det vill säga det finns ju studier nu som visar att vaccinen är säkra för barn ner till 12 års ålder och det är godkänt av EMA ner till 12 års ålder. Och när folk säger och folk fått för sig eller har hört från myndigheter att vi vaccinerar inte barn här i Sverige. Mm. För vi vet ingenting. Och då vad vi vet är att barn har väldigt svårt för att hålla social distans. Mm. De har en väldigt trång arbetsmiljö i sin skola. Jag är jätteorolig för barnen till hösten. Speciellt utifrån det som Emil sa. Vi har antagligen en variant som är mer smittsam. Som flyger mer i luften och... där det finns risk för att barnen drabbas mer. Vi hoppas verkligen inte att det blir så. Men framförallt att de vaccin som är godkända. När det är godkänt för en viss åldersgrupp så ska vi se det som säkert. De måste använda det. Jag har en fråga. Får jag bara säga att det låter lite på er som att barn och skola är kanske där vi ska lägga det mesta krutet. Är det en rätt riktig tolkning? Ja, jag tror det. Jag tror vi ska göra det för att... I och med att är det så att vi kan börja vaccinera upp och vi kommer också in i en ny känsla av att vi har det här under kontroll så kommer barnen också börja umgås mycket mer både via sina föräldrar men indirekt med andra generationer. Och då vet vi också för det första att det finns inga vaccin som är 100%-iga
och en del har inte tagit det. En del har tappat sitt vaccinskydd också. Så det är inte säkert att det blir samma raseri i vågen som kommer till hösten, om det nu blir en våg eller en svallvåg, inte vet jag. Men det finns mycket stor risk att det tar fart igen någon gång i september. Och då tror jag skolor, högskolor kommer vara motorerna för det här. Lena? Jo, jag undrar, Björn, du som är pandemiexpert. Om spanska sjukan hade varit SARS-CoV-2, och det inte fanns några vaccin och sådär. Mm. Alltså, vi befinner oss 1917-18. Mm. Vad hade hänt? Hur hade det sett ut? Ja, alltså... Ja, det är svårt att säga. Men de allra flesta... Jag kommer inte ihåg vad medelåldern för befolkningen var just 1918-20, men vi hade inte så många gamla. Det är klart att det fanns väldigt gamla människor naturligtvis. De hade ju naturligtvis fått smittan ganska raskt. Och så dessutom bodde ju väldigt många i flera generations... Alltså man bodde flera generationer tillsammans. Till skillnad från i Sverige idag, utom i vissa områden. Så nog hade vi haft smitta. Och den hade säkert rasat på väldigt, väldigt snabbt. Det var trångt. Det var många gånger dåligt hygien, alltså man hade ett sämre näringsstatus, det är en massa olika sådana här faktorer som väger in. Så att, nog tror jag att det hade tagit sin tull, men jag tror inte det hade blivit lika allvarligt som om det hade varit spanska sjukan. Alltså, men när hade det gått över, så att säga, utan vaccin? Ja, men det hade kanske tagit ett par år innan det hade gått över. Och hade gått över med hjälp av flockimmunitet? Ja, det är det enda. Det är liksom varken testmöjligheter fanns ju. Vi hade inga testmöjligheter. Vi visste ju knappt vad ett virus var, så att säga. Så att det hade fått rasa på tills flockimmuniteten hade trätt in. Och för vissa regioner, i och med att transporterna inte var lika utbyggda, så hade det säkert inte gått lika fort. Spridningen kanske inte hade varit lika snabb, förutom när den kommer in i vissa tättbefolkade områden. Så vissa byar, vissa regioner kanske hade lämnats nästan helt utan smitta. Och det mönstret såg man under spanska sjukan, att det var det som orsakade den stora vågen 1920 i Norrlands inland. De hade ju inte stött på det under 1918-1919. Sen ska man alltid ha klart för sig det att det finns sociogeografiska eller sociala skillnader har väldigt, väldigt stor betydelse när det gäller utfall i pandemier. Och det hade det under spanska sjukans tid. Så man hade ett talesätt som sa så här, att det var bättre att vara rik amerikan under spanska sjukan än fattig indier. Och det gäller för samtliga pandemier, inklusive SARS-CoV-2, och även om den skulle ha råkat komma 1918. Så egentligen anammade alltså Folkhälsomyndigheten en 100 år gammal strategi? Ja, i princip ja. Det gjorde de. Eller egentligen en ännu äldre strategi som går tillbaka till 1300-någonting, när 47, när digerdöden kom. Ja, ska vi höra med Fredrik om vad våra lyssnare säger om prioriteringar? Jag kan säga att mest är det lovord till gruppen. Men jag läser upp 5 stycken snabba. Mm. Lena Jakobsson, ni är ju de viktigaste vi har för korrekt information. Fortsätt, ni är nödvändiga. Utropstecken, utropstecken, utropstecken. Sen skriver Eva Skonti Eriksson. Tyvärr Lena, jag tror inte att FHM kan bli bättre. Sofia Lembren skriver, med tanke på hur FHM är så behövs ni. Robert Sandberg skriver, mina idoler har blivit Jan Lötvall, Anders Wahlne, Björn Olsen. Jag har lärt mig så mycket av er. Jag har varit med i varje tidning med åsikter om pandemin sedan mars i fjol. Jag har sagt mina åsikter. Jag har en hjärtsjukdom, men er grupp har gjort mitt liv roligare trots pandemin. Och Elisabeth Wall får avsluta det här blocket då. Hon säger, jag är rädd för att vi är allt för imponerade av vår egen förträfflighet och tar ut segern mot viruset för tidigt. Att få ner smittspridningen till en mycket låg nivå verkar vara den mest lyckade strategin. Men tyvärr tror jag inte det är möjligt i Sverige. Människan måste lära sig vara mycket mer ödmjuk inför naturens uppfinningsrikedom. Roligt att höra dessa uppskattande ord. Och
Vi kan ju säga att vi forskare, vi jobbar naturligtvis ideellt och tar inte ut en krona i ersättning, men vi har diverse kostnader och det är vi tacksamma om vi inte behöver bära på egen hand enbart, utan att det finns folk där ute som kan hjälpa till, om ni förstår vad jag menar. Ja, då tar vi och går över till nästa fråga. Är ni beredda? Ja. Kreativitet är viktigt om vi ska lyckas lösa det här problemet. Och kreativitet handlar om att hitta nya lösningar på problem. Och jag ska nu ställa en fråga till er och ni får en minut på er att lösa den frågan. Och ni får använda alla metoder som existerar i hela universum. Allt är tillåtet. Allt mellan himmel och jord. Allt är tillåtet. Och problemet, frågan lyder så här. En man vandrar på en väg och kommer till en vägkorsning. Han vet att den ena vägen leder till sanningsbyn där alla alltid talar sanning. Och att den andra vägen går till lögnbyn där alla alltid ljuger. Vid vägkorsningen står en man som är från en av dessa byar. Man vet inte vilken. Vandraren får ställa en enda fråga. Hur ska den formuleras så att han får reda på vilken väg som leder till sanningsby? Och ni får använda alla metoder i hela universum för att lösa det. Och ni har en minut på er. Varsågoda. Det här är en gammal klassisk grekisk gåta här för mig. Ja, det är mycket möjligt. Ja. Så att det där har jag kunnat en gång i tiden. Ja, och jag hoppas att våra tittare också löser det här. Jag lämnar. Ja, jag vill försöka. Det är väldigt svårt att hålla tyst. För vi ja, tystnad finns inte. Men nu försöker vi hålla tyst i en liten stund. Skål på er förresten. Skål på dig. Ja, då var den tiden utrunnen och då undrar jag, har ni löst det här problemet, kära panel? Jag tycker du ska fråga publiken. Jag börjar med er och sen frågar jag publiken. Alltså det finns ju, jag har inte hört den förut, men det finns ju ett sätt att fråga så att man frågar personen, är du den sanningsenliga eller inte? Men jag kommer inte på exakt hur frågan ska formuleras. Om du är det så ljuger du då eller någonting sånt här på slutet. Jag kan googla fram det säkert, men jag tror Björn kan det redan. Nej. Och Emil kan det garanterat. Emil, han är ju, ja. Nej, inte Emil. Hur är det, Fredrik, där ute bland folket? Får du in några bra svar? Jag tror att de funderar fortfarande. Vi ska se. Jag ska gå ner här, ska vi se. Om jag säger att du kommer från den andra byn. Ja, precis. Mm. Ljuger du då? Eller någonting sånt? Någonting i den stilen. Det knackar på det i alla fall. Ja, just det. Om du kommer från den andra byn, talar du då sanning? Eller ljuger du? Ja, just det. Ja, det krävs flera led alltså. Nu får ni vara lite tysta. Ska vi höra om Fredrik får in några svar. Nu ska vi se här. Fråga, ljuger du aldrig? Ja, men då vet man inte vilken vägen till byn. Ja, det var Jan Martin Ögren. Maria Haglind skriver, jag hade frågat, är jag blond? Är jag blond? Hade han svarat ja, hade jag följt honom. Annars tvärsom. Ja, men han går inte till den egna byn. Han sitter fast där. Och segar där, väldigt trött gubbe faktiskt. Här kommer en fråga från Yvonne Wittgenstein. Är du en man?
Ja, och återigen, de har förbrukat sin fråga. Då... Men jag måste ta en fiffig sista här. Petra Östergren skriver, jag hade nog frågat Stefan Einhorn vad lösningen är. Jag satt den. Jag sa ju till er att alla lösningar är godkända. Varför frågar ni inte mig? Jag sitter naturligtvis inne med det rätta svaret. Varför googlar ni inte det rätta svaret? Petra Östergren, du är briljant som säger fråga mig. För att om jag säger att allt är tillåtet så är allt tillåtet. Men de flesta sitter fast i sin lilla glasbur och tänker inte... Men du står ju inte i den där vägkorsningen. Ja, men jag vet ju svaret. Jag har inte svaret nu. Rätta svaret är vilken är vägen till din by? Ja. Då svarar sanningssägaren den vägen. Lögnaren säger han ljuger den vägen. Då är det, ja, precis. Det finns andra lösningar som till exempel dubbla negationer. Om jag skulle fråga dig vad som är vägen till sanningsbyn, vad skulle du då svara? Då ljuger lögnaren två gånger och då blir det sant. Och sanningssägaren säger sanningen. Men det jag vill, take home message är, tänk utanför boxen. Om jag säger att allt är tillåtet så är allt tillåtet. Googla svaret, fråga mig efter svaret. En eloge till Petra. Och hur ofta ägnar man en minut av sitt liv åt att vara kreativ? Tyvärr alldeles för sällan. Nu när ni med skammens rodnad blickar mot framtiden så ska jag ställa frågan. Vad finns det för... Vi har ju jobbat delvis i motvind under 1,5 år. Och finns det någonting... Vi har provat massor med olika varianter för att få ut vårt budskap. Finns det någonting vi inte har tänkt på? Finns det någon kreativa förslag på hur vi ska arbeta framöver för att få genomslag för våra tankar? Vad har ni för... Och vi får använda alla metoder i hela universum. Fråga Stefan Einhorn. Fråga Stefan Einhorn. Men det kostar om ni ska få svaret från mig. Ja. Har ni några förslag? Vi har ju provat allting. Eller det har vi ju naturligtvis inte. Men vi har försökt prova oss fram genom kanaler som är, jag menar, som egentligen många gånger är ganska fientligt inställda till oss. Och det har ju inte alltid haft ett helt lyckat resultat. Så att den här kanalen som vi nu tittar på är ju faktiskt en vänligt inställd kanal till att föra ut vårt budskap. Det här har nog varit väldigt lyckat, tror jag, för många. Jag är inte på Twitter och inte på Facebook eller någonting, så att jag missar ju hela det. Men jag förstår att det är hela havet stormar där och det är ganska ondsint ibland. Så att jag lyssnar gärna på vad åhörarna har för synpunkter, för att jag stångar mitt huvud blodig just när det gäller den här frågan och inte kommer fram till något bra svar. Säger ni andra? Jag tycker att vi skulle kunna jobba lite mer som de vetenskapsmän vi och kvinnor vi är, det vill säga skriva vetenskapliga saker och artiklar och berätta om det, så att säga. Det är lite introvert, kanske lite det är inte, så att säga, information till allmänheten allt, utan det blir ju liksom Jag tänker på den tredje uppgiften, Jan, att informera om forskning. Ja, det är ju det vi gör nu. Ja, men än mer kanske. Nej, jag menar vi skulle skriva pek ihop. Säga, vetenskapliga artiklar. Ja, och sen rapporterar det publikt. Och sen rapporterar det. Och jag har berättat för några att Benjamin Kalischer väl andra har skrivit en artikel om dödsmortalitetsstatistik som jag och han har jobbat med lite gärna. Vi hoppas få in den publicerad snart i läkartidningen kanske. Om de lyssnar här får de gärna srappa på beslutsprocessen. Men också kanske ordna mer vetenskapliga möten. Vår fanbase kanske inte gillar det lika mycket som de här samtalen. Men man kan blanda. Mm. Tror jag.
Emil, har du några tankar? Ja, tankar har jag, men jag vet inte vad som är rätt och vad som är bäst att göra. Det är liksom det man skulle tro skulle kunna göra mer än allt annat är om Stefan Löfven skulle ge någon av oss en timme och verkligen lyssna på vad vi säger. Men hur man ska komma dit, det är svårt. Men nu när pandemin har gått över ett år, då kanske man skulle begära att han lyssnar i alla fall en timme på någon annan. Vi har ju försökt. Vi har försökt, ja, absolut. Ja. Vi har försökt med andra politiker också. Och många saker som inte syns utåt, men det är motståndet är kompakt. Men Emil, det är ett möte om covid som månads av läkarsällskapet i höst, är det inte så? Vi kanske har lite forskning vi kan skicka dit som abstrakt att presentera. Vad tror du om det? Var det inte du som mejlade om det? Nej, det var inte jag som mejlade om det, men det ska vara ett sånt möte, precis. Är det en bra idé? Det låter väl bra, men alltså, med forskningen, jag är ju inte läkare. Jag håller på med andra saker. Nej, men du kan räkna som ingen annan. Lena, har du något förslag? Nej, men jag bara tänkte Almedalen. Tog det, blev det någon avstamp där? Jan? Ja, vi hade ett förberedelsemöte. Det är några dagar kvar till att ansöka om det. Två dagar tror jag. Och det måste ju komma entusiastiska personer från oss som är med på det i sådana fall. Och frågan är vilka, om det finns någon här som kan tänka sig. Vi behöver ju en panel i alla fall av några personer som skulle kunna vara med på Almedalen och prata och ha ett seminarium. Men det är kanske ett sätt att nå ut till en större publik. Ja, jag tycker det är bara att anmäla. Sen när det närmar sig så plockar man ihop en panel. Det är ju inga problem. Du hör Fredrik, let's do it. Fredrik, har våra lyssnare några briljanta idéer? Massor med idéer. Jag tar några stycken och så kanske det sporrar er till att spontant svara på några av dem efteråt. Camilla Kjellner Amft undrar, blir ni ofta inbjudna till tv-soffor och debatter? Lotta Lindström säger, fortsätt delta på pressträffarna, tummen upp. Mikael Berggren tycker vi skulle kunna vara ännu mer aktiva på Twitter. Kersti Fridell har ett jättebra förslag. Skriv på mjölkpaketen. Jag vet inte riktigt hur det går till, men det låter spännande i alla fall. Anna Arvsten tycker att vi ska fortsätta med vetenskapliga artiklar. Fredrik Blomé skriver, påverka politiker ännu mera. Bra, Emil. Sen kommer något som jag tänkte ni skulle hjälpa mig att tolka. Berit Andersson skriver, fortsätt att vara pain in the ass. Betyder det att vi är pain in the ass? Ja, jag vet inte. Är det en bra grej eller vad tror ni? Det blir jobbigare att sitta om man är en pain in the ass. Och sitta still. Så att jag menar, vi har väl varit en pain in the ass väl fortfarande. Jag ser gärna på presskonferenserna numera när Vetenskapsforum är med, för de börjar vrida på sig väldigt märkligt. Nej, men det där sista är väl inte så dumt, att fortsätta vara en pain in the ass. Jag tror också det där med tv-soffer, det är ju inte vi som väljer vilka som sitter med i tv-sofforna. Vi får en del inbjudningar, men väldigt sällan numera till, skulle jag säga, till public service-sofforna. Alltså jag kan ju svara utifrån min egen erfarenhet. För det första kan jag svara rakt upp och ner när det gäller debatt. Den sista debatten som någon på Folkhälsomyndigheten hade med någon överhuvudtaget kritiker som jag vet, det var 14 april förra året när Anders Tegnell och jag debatterade Aktuellt. Sen dess har det inte varit någon debatt i åtminstone i svensk tv. Sen kan jag bara säga att det är ju väldigt märkligt det här att under hela, ända fram till hösten åtminstone, större delen av förra året, så hade jag förfrågningar minst en gång om dagen från utländska media att vara med i intervjusammanhang. Ofta var det därför att de också intervjuade Anders Tegnell och ville ha en motröst. Men svenska strategin var oerhört intressant. Men jag menar, hur ofta har vi blivit inbjudna till svenska media? Oerhört sällan jämfört med hur intresserad utländska media har varit.
På tal om det här, om man ångrar någonting, ni frågade om jag ångrar någonting, och jag vet inte om jag ångrar, men jag kan ibland tänka att vi valde en relativt konfrontatorisk modell i det initiala skedet. Om vi hade kunnat nå större framgångar om vi hade valt en mer kärleksfull approach. Jag vet inte vad ni tänker, Jan. Vad kör du, Lena? Alltså, jag kan bara säga att det var ju inte det första vi gjorde, det som hände 14 april, och det var heller inte det första med många undertecknare. Det var ju något upprop med 2000 undertecknare som alla var akademiker i någon form. Och vi hade ju nästan alla, jag hade skrivit 4 debattartiklar innan den 14 april, och det är många här som hade skrivit många debattartiklar, och det fick inget genomslag alls. Så jag tror att det faktiskt var det faktum att vi gick lite hårt fram som gjorde att det fick den uppmärksamhet det fick. Ja. Jag tror att användandet av ordet talang, som sen fick en felaktig titel på debattartikel eller rubricering. Men användandet av ordet talang var framgångsrikt. Det var så det här problemet uppmärksammades. Det var så de många av de som lyssnar idag upptäckte att det fanns en stark röst som tänkte annorlunda våra myndigheter. Sen fick vi mycket SKIT för det, men efter nu på lång sikt så är jag glad att vi använde det ordet. Mm. Ja, vi börjar närma oss slutet på våra 60 minuter, och vi brukar ju inte prata om så att säga framtiden när man tittar tillbaks på den här pandemin, men jag tyckte det skulle vara lite kul att som avrundning ställa frågan också till våran kära publik, för de har ju kämpat på sitt sätt och ibland tagit stryk av vänner och bekanta och på arbetsplatsen och så vidare. Och när historieböckerna ska skrivas i framtiden, hur tror ni att vi och våra medlemmar kommer att betraktas? Det blir en rent spekulativ fråga, och det är inte det viktigaste, men vi kan tillåta oss att fundera ett varv på det. Vi tar var och en. Jan, vad tror du? Alltså, ett ytterligare skäl till att vi gör de här sakerna och att vi publicerar dem och det finns tillgängliga open access för vem som helst, var som helst på jordklotet. Det är för att vi ska, framtiden ska veta att vi fanns och att vi förde fram de här åsikterna och skrev de här debattartiklarna. Viss framgång, vi har ju haft viss framgång ändå, och det har ju svängt lite grann i attityd kanske från myndigheterna vad gäller vissa saker, även om de är tröga rent generellt sett. Men så att men hur kommer framtiden, jag tror det kommer vara en splittrad framtid, splittrad åsikt om oss även i framtiden. Det är utan tvekan så att makten ser oss som lite ja, otrevliga kritiker, så att ja. Viss kritik kommer vi nog ha. Tack, Björn. Jag tror att den bästa analysen av våran roll i hela det här spelet kommer skrivas av utländska författare. Mm. Som inte har en koppling, eller väldigt, alltså den mest, ska jag säga, sanningsenliga bilden. För att när man sitter mitt i stormen så är det svårt att veta hur mycket det blåser. Det ser man gärna från land. Men jag tror faktiskt att de analyser och de läroböcker som kommer skrivas om den här historiska händelsen och vi som fenomen också från svensk sida kommer tyvärr nog att vara ganska färgad av det sätt som vi ser, som man från många håll ser på oss. Men jag tror att de bästa analyserna kommer skrivas av utländska författare, som det många gånger har gjorts när det gällt andra stora katastrofer i världen. Tack, Björn. Lena?
Men man kan väl titta på historiskt hur när stor del av samhället har så att säga intagit fel ståndpunkt, vad som händer efteråt. Det är väldigt mycket, ofta leder det ju till tystnad, undertryckt skam, jag vet inte. Och vi kanske påminner om någonting som folk inte vill påminnas om. Jag vet inte. Jag tror inte att vi kommer att ha några hyllningskörer som står. Och, jag vet faktiskt inte. Ja, tack. Och Emil, du får sista ordet i denna fråga. Ja, jag har märkt redan nu är det en enorm skillnad mellan utlandet och inom Sverige och utlänningar så att säga som bor här. Det är en väldigt tydlig skillnad. Men inom Sverige och hos svenskar så att säga, så kommer det säkert ta väldigt lång tid. Det kan man ju se historiskt. Tänk på hemskheter i svensk historia. Vippeholm är en sak som kommer upp i huvudet. De har gjort grymma försök på 30-talet. Det är först nu som Sverige börjar göra upp med sådana saker. Så det kan ju hända att alla vi är borta när det här väl börjar se sig ett rimligt ljus. Det kan nog tyvärr vara så. Däremot så tror jag ju att hyllandet av den svenska pandemin kommer att gå över ganska snabbt. Ja, det kommer att tystas på typiskt svenskt sätt. Men jag avslutar med att säga att det blir sannolikt ingen kortege ner för Kungsgatan i Stockholm och hyllningskörer och kanoner som briserar och saluter som skjuts över oss. Nej. Men det är inte därför vi gör det. Vi gör det för att vi inte har något val. Vi gör det för att det enda man kan göra är sitt bästa. Och därmed rundar vi av dagens sammanträde. Och vi tackar vår publik. Vi tackar Fredrik. Vi tackar vår panel. Och på återseende, kära vänner. Så tackar vi Stefan. Så tackar vi Stefan. Tack Stefan.